Tjejsammas, Axrider här och det här ska bli lite en informationssak bara. Som du ser i denna video så är det snö ut för tillfället och ja, det är väldigt tråkigt. Tyvärr är min moppe avställd och jag kommer få åka mer, eller det får vi se hur vi gör med. I alla fall, jag har planer för vad jag ska göra i vinter, jag har spelat in massa saker nu under sommaren och grejer, så jag har lägger ut bland annat motorvlogs med mina vänner och grejer, så det kommer lösas. Ja, det kommer lösas och nu är vinter, jag tänkte lägga ut de videorna och så såklart kommer jag tänka renovera min moppe. Så det kommer jag också göra videos på, så jag hoppas det blir bra. Och ja, det var det jag mest tänkte säga. Tack för att ni lyssnade, så får ni titta på videon nu. Ciao! Alright gubbar, jag har ingen bandana heller så nu är jag ganska körd. Båda fötterna ner nu gubbar. Och jag med massa extra vantar för någon vill ha. Vänta lite, jag har en idé. Testa nu, kör. Funkar alltid alltså, det funkar alltid. Håll för hålet där. Okej, så sätter in start då. Kom igen då. Ja! Nu kör vi! Nu är det dåligt, jag råkar tappa kameran. Det var ingen bra. Nu tar kameran helt sned, men ni får vara med på det. Ja, fullt snö ute. Va? Ja, men kör bara sakta. Kör försiktigt! I kurvor, ner med båda fötterna nu Tim! Oh gosh alltså! Filmar du? Ja, jag tror det. Blinkar den? Kolla hit. Ja. Kör sakta i dubbel, vi kommer ju dö! Ja, det är snö för fullt det gubbar. Och vi ska testa köra nu, det här är inget bra. Jag tappar kameran, nu har det varit en sned. Kameran är säkert sned nu. Oh gosh Tim, jag vill inte dö! Nu kör vi, okej. Nu, akta den är hala. Åh, jag känner redan alltså. Va? Tim, vänta, stanna. Det. Det är kallt ute. Nu kör vi gubbar. Det här blir kul. Okej gubbar. Ut och kör i snön. Inte så bra idé egentligen, men ja. Tänkte att jag skulle göra det. Vilken dum jävel. Akta den här en sväng Tim. Sväng inte mycket. Ja, nu är vi ute och kör mitt under snön och det är kanske lite dålig idé, men ja, vi kör ändå. Krockar vi nu, då har jag det på film. Det är bra sak att tänka. Krockat nu. Ner med foten. Så att ifall vi krockade så med den och kameran lite sned kanske, men ni får vara med på det. Jag vill bara filma lite grann. Åh gosh, vad kallt det är. Bara vaknade om morgonen så såg jag det var helt plötsligt. Ja, snö ute. Så det kanske kommer mycket snö här, så se. Okej, det här är det farligaste. Det här är bromsa helt nu, bromsa helt. Okej, bra. Nu har jag bara blött, så här är inget farligt. Ingen aning, kör bara runt, men moppen går lite dåligt nu, det är för det kallt ut så du vet. Jag vet inte om det kommer att se bra eller inte, är det det?
Ja, jag åkte hit klockan 6:14 och jag kom hit 8 ungefär. Väckte Tim. Och ja, det var bara... Så jag ville åka moppe. Han hade glömt sina nycklar. Så vi var tvungna att fråga någon granne om de kunde få låna nyckel. Det fick vi göra, så nu ut och åker. Åh, här är farligt, här är farligt, här är farligt. Åh, kände du? Åh, det här är så läskigt alltså. Det här är alltså, här är typ rysk roulette typ. Det är så nästan det som är farligt alltså. Jag har ingen bandana på mig heller så jag fryser sönder. Ja, men du har bandana på dig, det har inte jag. Har du en extra? Nej. You've got a hold of me, don't even know your power. I stand 100 feet, but I fall when I'm around you. Show me an open door, and you go and slam it on me. I can't take anymore. I'm saying, baby, please have mercy on me. Take it easy on my heart, even though you don't need to hold me. You keep tearing me apart. Would you please have mercy, mercy on my heart? Would you please have mercy, mercy on my heart? Baby, please help. I try. Fyrtakt. Ja, den är på död, hörde du? Kameran så här kommer säkert bli mycket full av vatten, så ja, det är ingenting att göra åt det tyvärr. Ja, det vill alla titta mig bara för en kamera, kolla. Jätte. Många som frågar om Teams moppe är trimma. Nej, det är den inte. Den har elektrisk spärr och den kommer inte med 45 ifrån att ligga maxaren. Och var det snö i mitten, Tim? Oh. Holy shit, vad backfire. Det är nog bara för att det är så kallt ute. Så där ville bara ta vår moppe, Tim. Fågel. Hej, då fågel på moppen. Ah. Det blåser så hårt. Ta det lugnt. Oh, holy shit! Where's the war cry? Oh.
It's very windy. Ja, det här blir en kort video. Så lite snö i alla fall. Tack för att du tittade. Tack så mycket för snart 700 subscribers. Jätteglad. Tack så hörs vi i nästa video. Ciao. Holding me, don't even know your power. I stand 100 feet, I fall when I'm around you. Show me an open door, and you go and slam it on